En sång som jag skrev 1997. I en period i mitt liv som var riktigt jobbig. Och jag behövde tröst och jag behövde läkedom och jag behövde allt möjligt. Och så är det så fantastiskt att den här musiken, förstår ni? Den har alltid, alltid, alltid funnits med mig. Så länge jag kan minnas. Och när jag satt, jag hade varit på resa och så kom jag in hos mina föräldrar som bodde i Värmland. Och där längst in i vardagsrummet så stod mitt piano som jag lärde mig att spela på när jag var liten. Och jag satt mig ner och fingrarna letade sig till den lättaste tonarten som finns på piano. Det är A-moll. Så kom den här mollkadensen bara. Så kom melodin. Och så kände jag hur trycket i bröstet på ett märkligt vis lugnade ner sig. Och jag, texten kom och det handlade om längtan efter förlåtelse, efter försoning, efter nåd, efter tröst. Men det var på engelska och jag sjöng också att det kommer aldrig bli så, för det blir alltid samma visa igen. Så det var en ganska sorglig sång. Men den gav mig så oerhört lättnad när jag spelade. Jag vet inte hur det funkar. Och så får Björn Skifs höra den här sången och sätter en svensk text till den. Jag kommer ihåg hur vi satt, jag och en kompis som skulle skriva den svenska texten. Vi var lika panikslagna då som vi har varit andra gånger. Och vi satt där, jag vet att jag skrev hjälp, skrev jag bara på ett papper. Och på den tiden, och det här kommer ni ihåg, då hade vi fax. Och i studion, och så är helt plötsligt piper till i faxen och så kommer det. Från Björn Skifs stod det. Jag höll på att ramla av stolen och tänkte, nu händer det på riktigt här. Jag får fax av Björn Skifs. Och så läser jag vad han har skrivit. Han skriver, vad tror ni om det här, grabbar? Och så står det, håll mitt hjärta. Håll min själ. Lägg mitt huvud i ditt knä. Säg att du menar och vill mig väl. Håll mitt hjärta. Håll min själ. Och jag vet att jag vänder mig om till min kollega. Så viskar jag, för det blev som... Rummet blir nästan heligt, kändes det som, så viska. Jag tror vi kan sluta skriva nu, för det är det här som den andra. Och vet ni, när han sjöng den här i tv bara några dagar efter tsunami-katastrofen, så har han inte bara tröstat mig, utan han har fortsatt att trösta. Och hur det fungerar, det vet jag inte. Men att det fungerar. Tack för ikväll. Håll mitt hjärta. Håll min själ. Lägg mitt huvud i ditt knä. Säg att du menar och vill mig. Mitt hjärta, håll min själ. Som jag väntar. Så ta mig
Ta mitt hjärta, ta min min själ.